sensorer och sånt där. Och därför finns det en trend nu mot att, eftersom det här är krångligt, att om man använder JavaScript kan man göra en native, va? Men man gör användargränssnittet i HTML och CSS då, så man kan ju få jättefina användargränssnitt. Så. Och sen så gör man kopplingar från JavaScript till de här funktionerna man vill komma åt, som kamera och sånt då, sensorer, accelerometer och vad det finns. Och det här gör att man, har man väl de där komponenterna, då gör man en sån här, då gör man den här JavaScript-kopplingen. Så man har en liten sån plugin-modul för iOS, så har man en för Windows Phone och en för Android. Och då, hux flux, kan man programmera appar i JavaScript och göra gränssnitt i HTML. Och det blir mycket smidigare, så då. Tycker många. Så finns det olika så här, åsikter. Andra tycker att men det blir lite, det blir bättre prestanda om man går fullt native. Liksom. Men det är viktigt att säga att en sån här app som har HTML-gränssnitt programmerad i JavaScript, det är fortfarande en native-app. Liksom. Man visar ju gränssnittet i en sån här så kallad webb-vy. Det är en liten webbläsare helt enkelt. Och det är en native-komponent helt enkelt. Så det blir en app man kan stoppa, publicera på App Store och sådär och få betalt för och så vidare. Och samma egenskaper som andra. Så har ni gjort några appar? Är ni sugna på att göra appar? Ja. Så vad det ska handla om idag, det är den här JavaScript-biten. Hur gör man nu då användargränssnitt i HTML och så? Hur programmerar man JavaScript? Det är det jag ska prata om. Och sen senare på kursen så ska du prata om det här verktyget vi utvecklar som gör det mycket enklare och snabbare att programmera sådana här JavaScript-appar. Så vad som syns här, det är en... Det här skulle kunna vara på mobil. Mobiler har ju oftast användargränssnitt som en lista med grejer och så kan man peka. Man pekar ju på en mobil med fingret. Så det måste vara touchvänligt användargränssnitt. Så här ser ni att det är lite grejer. Det är föreläsning. Och det här skickade du ut, eller hur? Ni fick det här. Ja, kanske ni har kollat på det redan. Vart ligger det någonstans? Måste gräva i sin KTH Social. Ja. Okay. Jag ska snart få se var det ligger. Okay. Så då tänkte jag att jag gör föreläsningen i liksom samma bibliotek som föreläsningen handlar om. Och det här, just det här, det finns många så här JavaScript-bibliotek för att göra mobilappar. Det här heter jQuery Mobile. Så man kan ju helt enkelt då klicka här. Så här är själva introduktionen. Jag heter Mikael. Och där den ligger är då här. Jag har en lite självförhävande hemsida här. Som heter divineprog.com. Och där kan man, om ni bläddrar neråt på den sidan, så står det så här lectures eller något, eller seminars eller något sånt där. Den är lite svår att hitta, men då kan ni se KTH 2014. Där finns det här. Så strukturen hos den här, det här skulle ju kunna vara en app. Det kanske inte är någon kioskvänt här. Men ni ser, strukturen är ju så att det finns en rad här uppe med en titel. Och sen är det en knapp där man kan navigera tillbaka. Det skulle kunna vara en bakåtknapp också, men just nu ser jag en knapp som ser ut så här. Och sen är det innehållet här. Så om jag går tillbaka här nu, kommer jag tillbaka hit. Och det här är inget jag har gjort liksom för hand, utan väldigt enkel HTML, så tar det här ramverket jQuery Mobile hand om att göra det så här. Så jag har ju inte ritat de här små pilarna och sådär, utan det är sånt som man kan, som finns inbyggt, som man bara kan använda. Sen kan man ju ändra på det här själv och göra roligare färger och så. Och det kommer den här labben som har det här. Så JavaScript-bibliotek då, det är så JavaScript har blivit otroligt populärt.
populärt då. Det finns mängder av folk som håller på med det. Och det finns massa böcker och det finns massa saker på nätet. Och just många bibliotek för att förenkla, effektivisera programmering i JavaScript. Så det är så här att JavaScript i grunden är ganska... Ja, jag tycker det är ett bra språk, men det har vissa så här sidor som kanske är jobbiga då. Och då har folk gjort bibliotek som gör att det blir mycket smidigare att programmera. Och här är en lista på dem, så om man klickar på de här kommer man till respektive hemsida. Och ett av de absolut mest kända heter jQuery då. Och det är, använder man för, det här verkar vara sånt som inte fastnar. Det är jävligt. DOM då, det står för Document Object Model. Och har ni hört talas om det? Ja, det är ju trädstrukturen så här. En HTML-sida består av en förälder liksom, själva HTML-taggen. Och så kommer head och body, och i body finns massa underelement. Så vad är jQuery? Ni kanske använder jQuery på någon kurs? Ja, då blir det kanske repetition. Ni kan ju göra så att ni avbryter och frågar och sådär. Har alla kört jQuery förut? Ja, det är inga massiv handuppräckning. Hur många har du kört använt jQuery? Ja, ganska många. Får se om du kan tillföra lite nyheter. Men vad jQuery gör är att då kan man dynamiskt manipulera det här trädet. Så man har inte bara en statisk sida, utan man kan göra sidor som lever. Och det är ju det man vill ha i en app. Där ska ju saker hända när man interagerar. Så det här är inget användargränssnitt i det här. Utan det är just för att programmera de här sakerna. Dojo är ett känt sånt här ramverk också. Septo liknar jQuery, men är lite mer kompakt sådär. Det är inte så stora skillnader kanske i praktiken. Så finns lite andra här. Och jQuery Mobile och så Twitter har gjort ett bra bibliotek för användargränssnitt som heter... Nu blir det här, ja. Bootstrap, ja. Och det är även för desktop UI. Men man kan göra mobil UI mer också. Och sen finns det ett som heter Ratchet som har samma gäng nu mer som håller på med. Också det här Twitter-gäng. Och jag tagit jQuery Mobile 2 gånger, det var en slag. Och Sencha och Kendo, de är också såna här användargränssnittsramverk. Och att det nu är jQuery Mobile, det beror på att på kursen då. Det beror på att det är öppen källkod, ett väldigt levande projekt, och det täcker väldigt många plattformar. De andra liksom, det funkar bäst på iPhone och lite på Android. Alltså jag säger de andra, många funkar ju väldigt bra då. Men en del kanske funkar jättebra på iOS och Android, men inte på Windows Phone och så vidare. Och jQuery Mobile funkar bra på väldigt många plattformar. Därav det. Och vill man göra andra typer av appar med grafik, då finns det väldigt många ramverk för grafik. Paper.js är trevligt. Easel.js har man sprites. Och Facer och Crafter, då har man sprites och ljud och spel. Spelprogrammeringsfunktionalitet. Det går utmärkt att göra enklare spel i JavaScript. Flappy Birds hade kunnat vara JavaScript. Ja, så jQuery är ohyggligt populärt. Här står lite om det här med domen. Och alternativ finns ju liksom bibliotek som har samma, vad säger man, API, men det funkar som jQuery fast det är en alternativ implementation liksom, som ska vara snabbare eller mindre eller så. Då är Septo ett sånt exempel. Sen har man något som heter ett Fluent API. Det ska jag visa vad det är. Och jQuery Mobile här. Så jQuery har inget direkt JavaScript eller HTML eller användargränssnitt, men jQuery Mobile då, det bygger på HTML och CSS.
och det är lätt att komma igång, men det är ganska komplext om man ska anpassa det. Det är ju som ett sådant här bibliotek. Det är lätt att göra liksom det biblioteket är tänkt för. Vill man gå utanför ramen, då får man trixa lite. Tror jag. Det är den, brukar vara den avvägningen. Så vad är en sån här sak nu då? Alltså, kedjade funktionsanrop eller meddelanden. Alltså när man programmerar objektorienterat, då har man ju objektet så här. Och sen anropar man en funktion på objektet då. Och det kallar man i objektorienterad jargong för att skicka ett meddelande till objektet. Men det är bara att anropa en funktion helt enkelt. Så normalt anropar man en funktion i taget. Så här har vi objektet. Och så anropar man funktion 1 här, parentes. Ja, sen skulle det komma en ny rad här, objekt och funktion 2. Men då kan man göra så här, att man kan kedja ihop dem så här. Och det kallas för chain message eller cascaded message eller ett fluent, flödande sätt att programmera. För det blir, ja, det blir liksom ett flöde så här. Och i jQuery så är ett exempel att man hämtar ju en... Här hämtar man med id då. Så alla jQuery-anropar är med det här dollartecknet. Och sen så är det en sträng och då betyder det där id. Det är programmet som heter myimage. Eller det är HTML-koden. Och sen sätter man bredden till det och höjden på den. Så istället för två rader kan man liksom ha en rad. Och då har ni sett, använt det här. Och ni har kört jQuery. Va? Har ni det eller inte? Vissa saker är så binära, antingen har man det eller inte. Men man kanske inte kommer ihåg. Så vad som händer, jo, vi kan titta då på hur det, så här skulle det traditionella sättet se ut. Så man har en variabel som heter image som man sätter till det här. Det här returnerar ju själva det elementet i domträdet. Och sen kan jag då säga image width är 600 pixlar och image height är 400 pixlar. Jag vet inte, px kanske man inte behöver skriva med. Ja, det kanske blir fel då. Du provat det här. Så vad händer då i det här fallet? Jo, då händer det följande att den första är inte så krånglig här. Bara. Det här ger mig en referens till det elementet. Och i det här exempel så objektet här, ja, det är en variabel som refererar för något. Ja, sen nästa steg då. Det är inte heller så krångligt. Jag anropar funktion 1 eller det här with. Så det här kanske känns ganska normalt då. Och lika så här. Men sen plötsligt kommer nytt funktionsanrop. Vad fan händer där liksom? Ja, då funkar det så här att den här with, den returnerar någonting. Nämligen den här. Så det gör att det här kan funka. Och samma sak här, funktion 1 returnerar objektet, funktion 2 returnerar objektet och funktion 3 kan jag också returnera det objektet då. Om jag vill haka på mer här. Så det här bygger på att funktionerna returnerar det här objektet som man skickar med. Och då ska vi kika på hur det går till. Så vi låtsas att vi har, det här är ett sätt att skapa ett objekt i JavaScript då. Ett objekt i JavaScript, det är bara ett dictionary. Alltså dictionary är en sån här hash-tabell eller vad man säger. Så man kan ha en tom sån här. Det är måsvingar då, då är kraft en objekt. Det finns andra sätt att göra det här, men det här är ett. Sen kan man sätta katt.namn i kurre och kattålder 15. Sen säger vi att vi har lite funktioner här. Katten ska kunna bli äldre då. Så då är det så att this, det refererar till det som man har skickat meddelande till. Och det kommer ju vara, jag hade ju kunnat skriva in katt här om jag hade velat. Men this är lite mer generellt. Hur som helst. Så när jag säger, om jag skulle säga cat grow older, då kommer this när den här koden körs att vara. Och då ser man på slutet att man
returnerar mottagaren här. Och det är så man får det här, att den här kedjan, varje funktion i kedjan returnerar det objekt som den har, som den jobbar på då. Så jag anropar en funktion på ett objekt. This blir variabeln i funktionen som refererar till objektet som man har liksom anropat funktionen på eller skickat meddelandet till. Och därmed kan jag också returnera det, så kan ju nästa då anrop plocka upp det där. Så, och say hello. Ja, det är visa någon meddelande och så returnera en list. Det här är ju bara ett litet exempel. Liksom. Det gör att jag kan säga såna här saker. Cat, grow older, say hello, grow older och sen say hello igen. Och får man upp... Ja, då skulle jag få upp två stycken så här alert-boxar då. Med olika värden på. Först skulle det bli 16, för han var 15 och sen 17. Och så här hade det då sett ut. Nu vet jag inte, det blir lite långa rader här. Det är en nackdel. Det är svårt att läsa program med långa rader, så man får använda det här med viss försiktighet. Just i det här fallet så ser inte det här så tokigt ut, tycker jag. Det ser tydligt ut. Det här kanske är otydligare till och med. Men jag tänker att om vi tar det här exemplet här uppe. De här två då. Då kanske det här var smidigare. Så jQuery bygger mycket på såna här, att man kan använda det här principen. Vill ni att jag ska säga något mer om det här eller förklara något ytterligare? Går det överhuvudtaget att förstå principen? Ni kanske känner att jag tror ni är idioter, men jag vill bara, jag känner ju inte det. Jag vill liksom att ni ska få chans att fråga oss. Så nu har jag ett antal exempel så här på jQuery-saker. Så här är en bild som jag tog i Oslo för några år sedan. Och då kan man säga bredden på bilden 50%, då hänger höjden med också. Och den här har då ID:et image 1. Så ett litet exempel så. Så jag har gjort att de där knapparna gör det här som står på knappen. Det kommer att bli mer intressant. Nu snart. Jag har aningen med incident i alla fall. Nu tar vi exempel 2. Det är nästan likadant. Det här är en textruta nu där jag kan skriva saker. Så finns det en knapp där som heter eval. Alltså evaluera. Och då händer det där som står i textrutan. Så evaluera betyder att man utför koden helt enkelt. Och JavaScript har någonting som heter eval. Så om vi skulle ta något väldigt enkelt, då kan man i JavaScript säga så här: alert och hello. Då skulle det komma upp en liten dialogruta som det står hello. Och eval, det här är L bara. Det är en funktion som tar ett uttryck som en sträng. Så här, uttryck, det är programkod. Så här. Och nu för att det ska bli rätt med de här citattecken så tar jag dubbla citattecken. Alert. Då kan jag nämligen använda enkla här inne. Hello. Sen är det slut på det där uttrycket. Så när jag kör det här, då kommer det bli samma sak. Då körs den här koden och det kommer upp en dialog ut. Och det här använder vi mycket i vårt jobb när vi gör programmeringsverktyg. För då det här innebär att man kan skriva kod och så kan man köra koden. Liksom mitt på sidan eller i appen. Då. Och det är vad som händer här. Så när jag trycker i val här. Ja. Alltså de här sidorna, ni har ju källkoden tillgänglig till det här. Liksom. Ni kan titta på det. Så säg att jag ändrar här då. Ja, jag tar 10%. Vad händer då? Ja, då blir det så. Vad händer om jag gör något helt annat då? Vi tar det här alert. Ja, då händer det liksom. Så det här är lite kul. Alltså... JavaScript är väldigt dynamiskt. Man kan
när man gör programmeringsverktyg som vi gör så är det här väldigt trevligt. Och det här är ju användbart vanlig programmering så här. Då man skriver sitt program i texteditor, så kompilerar man det eller bygger programmet, och har man en app då flyttar man över appen till mobilen och sen kör man det. Det är en ganska lång kedja och det tar kanske någon minut varje sån här cykel då. Men här kan man plötsligt bara, jag kan ju vara inne i appen och liksom programmera den. Och nu är det ju inte så smidigt kanske att sitta och skriva text på mobilen eller ha en sån här textruta mitt i användargränssnittet. Men då, som vi har gjort det då, jag bygger upp lite förväntningar. Som vi har gjort det så programmerar man ju på sin dator då. Där finns den där textrutan på datorn liksom, man har sin texteditor. Och så kan man snabbt köra programmet på mobilen. Men det kommer ni få se en annan gång. Men jag tycker sånt här är väldigt roligt och som gillar programmering och programmeringsverktyg. Så nu går vi vidare och nu kommer kanske lite mer matnyttiga exempel här. Vad är klockan? 6. Jo, så här är... Det finns en, det här är en div-tagg, den här historien. Och den har ID div3. Och här har vi lite knappar återigen då. Evaluera och inspektera. Så vad är nu skillnaden då? Om jag tar 1 plus 2 så här. Och så här dessutom ska jag markera det. Då evalueras markeringen här. Här bygger jag på det. Därför jag skriver så här. Remember to select code before doing. Så om jag skulle ta eval på det där. Ja, något hände men jag fick ju inte se resultatet. Där är det här inspect att jag... Det skulle kunna heta show selection eller vad vet jag. Det visar värdet på det här. Så eval här, det returnerar ett värde då. Om jag säger så här, x är lika med eval. Och så strängen 1 plus 2 här. Då kommer jag x att få värde 3. Och det är det som skrivs ut här. Sen är den lite markerad och man kan ju sudda då. Så. Och om jag gör något som är tokigt, ska vi se hur det går. Ja, då står det syntax error då. Och det här kan ni kolla på. Gör view source och så leta upp det här i koden. Det är lite, ja, det är väl lite stökigt sådär att hitta det här i koden. Men det är ganska lätt ändå att göra sådär. Och då tänker jag att gå igenom lite saker man kan göra med jQuery här. Så man kan ju sätta innehållet HTML, alltså vilken HTML-kod ska finnas i det här elementet. Och som jag sa, det här dollar, vad är dollar egentligen? Dollar är en global variabel helt enkelt, som refererar till en funktion, som är en ganska avancerad funktion, och det är jQuery-funktionen. Så det är inget magiskt, man kan dollar i ett giltigt variabelnamn då. Och det var väl ett variabelnamn som inte användes så mycket och det är kort, det är bara en tecken. Därav så de som gjorde jQuery tog det för att det var smidigt och blev kort och så. Och sen här kan man då skriva alla möjliga saker. Så grunden är att man skriver en selektor. Query är ju fråga då. Och en selektor är något som identifierar något element i det här DOM-trädet. Och i det här fallet identifierar man den här div-taggen som har ID då. Så det ser ut så här då. Div ID lika med, vad har jag kallat den för? Div3. Med streck där. Så här kan det vara dubbla. Sen står det något här inne, hello. Observera, här är det ingen sån här hashtag-tecken. Den där brädstapeln eller vad man ska säga. Det finns inte här, men det finns där. Och den här konventionen, det är, ja, varför har man det då? Jo, det är style sheets, alltså CSS, det är style sheets. Där använder man
brädgård för att identifiera element för, med ID. Så då har jQuery anammat den standarden helt enkelt. Och sen då får jag det här elementet. Jag vet inte sjutton vad som händer om jag skulle säga inspect. Det är ett objekt, står det där. Och sen så kan jag, och jag vet inte vad som händer om jag gör så här då. Om jag kan hämta ut HTML:en här och göra inspect. Ja, det är ju, det verkar stämma. This is a deal with EDD. Och nu så skickar jag med någonting där, då kommer det att ändras till det då. Då tar jag bara val, för jag behöver inte se resultatet. Ja, då står det hello world där. Och på det här sättet kan man komma åt och manipulera elementen då. Så sätta bakgrundsfärgen, ett sätt är att göra det så här. Jag anropar den här CSS. Det slår mig just att jag har snackat om det här med fluent coding liksom. Kedjad funktionsanrop. Här använder jag ju inte det då. Men det är för att det ska vara tydligare så här då. Det är lite roligt när jag har pratat med varm för något eller så. För det var inte så bra då, i det här fallet. Så det är CSS-elementet som heter background med RGB-värdet. Det här då. Det där blir någon gulaktig historia. Ja, då fick vi det. Jag kan ju för tydlighets skull också, har ni jobbat mycket med CSS? Eller? Lite det. Det är fasansfullt, det är det värsta jag vet. Det är fruktansvärt krångligt. Ja. Har väldigt lång tid att lära sig. Så hade jag skrivit en regel i CSS som motsvarar där, då gör man så här. Div 3. Sen kommer en så här måsvinge. Och sen heter den background. Så det är kolon och sen färgvärdet. Det finns olika sätt att skriva det här, men det här är ett sätt. Så till exempel. Och sen semikolon. Så det här regeln gör att alla element som heter, eller det element som heter div 3 får den här bakgrundsfärgen. Background, ja. Så det, men här kan jag dynamiskt ändra på det här. Det är det som är vitsen. Jag frågar. Där, liksom, när du sätter som identifikationen, liksom, de element som div, där kan du väl ta paragraf eller hebreer eller vad som helst. Men skulle du även kunna ta en variabel eller reflektion eller något sånt? Här ja. Ja. Ja, jag kan ju göra så här. För att försäkra mig om att den blir global här, så kan jag ju säga window. Vad ska vi variabeln heta då? Element kanske. Lika med. Och så tar vi något här. Jag vet inte hur. Om jag tar något så här intressant typ body, jag tror ingenting händer om jag tar något. Eller jag vet inte hur mycket p. Det, jo, det är en textarea förresten här. Textarea. Det kan vi prova. Fast då vill vi ha själva strängen, ja. Textarea. Vad är det så du menar? Så till exempel. Och sen så ska vi här då. Så då kan jag göra så att jag först kör den här raden. Eval på den. Och det här är bara för att försäkra mig om att den blir global, den här variabeln. Window är nämligen objektet som håller alla globala variabler. Ja, då blir det. För det, nu kommer alla, hade vi haft fler textar i det här hade de blivit gula också. Är det här svarare eller fråga? Och jag hade ju kunnat göra i det här uttrycket hade jag också kunnat tilldela en variabel. Så jag hade kunnat sätta det här till, jag hade kunnat gjort så här om jag ville. Jaha, hur tänkte jag där egentligen? Det är den här delen jag vill ha. Fast jag behövde inte ha den. Nu blev det lite hispigt så här. Så hade jag ju kunnat göra. Och då skulle jag ju tagit så här.
Men liksom i vanlig K, då hade det blivit så här. Var bara. Så. Det är att när man kör så här, så globala variabler är liksom giltiga. När jag har, om jag har det här var-element, om jag skulle köra först den och sen den. Den är bara giltig, den livslängden för den variabeln, den är bara inom ett, det är vall-anropet liksom. Det kommer ju att stå då i vall och så den här strängen. Så då får jag köra båda på en gång i så fall så här. Nu händer ju ingenting. Detsamma. Syns det något? Så det går bra om jag markerar båda så här. Men om du skulle ha fler fixavgör, skulle alla bli gula då? Ja, då skulle alla bli gula. Ja. Så det här är HTML-tagg då. Man har de mest grundläggande, vi kan ju ta det nu. Utan någonting före då, så är det CSS också. Som det här paragraf, header 1 och så vidare. Vad som helst. Sen kan man ha klasser. Då skriver man till exempel, jag har ingen fantasi nu, my class. Klasser är någonting man sätter på taggarna. Det är någonting som heter class här. Jag vet att sånt här är avskyvärt att ändra i redan befintliga anteckningar. Det är inte så lätt att göra i sina papper. Men skillnaden nu då med ID och klass är att ID är liksom ett element man identifierar. ID bör helst vara unika, eller det blir konstigt annars. Medan de klasser, då kan man sätta flera så här taggar. Så man skulle kunna säga en textdörre har en viss klass, my class tror jag. Och man kan döpa klassen till yellow eller vad man vill. Och då blir allting gult som man har satt klass yellow på. Då. Så det är ett sätt att markera upp många grejer. Och i den här CSS-syntaxen så är det en punkt först. Ja, sen de andra ser ni här hur man kan sätta bredd och höjd och lite sådär. Vi kan ta bara en av dem. Och här är det viktigt att sätta px för enheten pixlar. Medan gör man det inte så får man väl, då får man ha pixlar ändå. Ja, för det defaultar till pixlar om man inte säger något. Just det är så det är. Men man kan säga andra saker, som tum och centimeter och e. Just det, bra. Ja, men då har vi sett lite mer av det här. Då ska vi, så befintliga element, det är det vi har sett nu. Hur man ändrar på dem och liksom manipulerar dem. Innehållet i dem och storlek och färg och allt möjligt. Sen så kan man ju lägga till och ta bort element också. Så det här är någonting som tar bort ett element och lägger det sist då tydligen. Nu ska vi försöka bena ut det här då. Här är hela uttrycket. Så om vi börjar här. Dollar mobile. Det är ju någonting som jQuery mobile lägger till. Och det är ett objekt som har lite saker i sig. Den har bland annat något som heter active page, som är en variabel som är den befintliga sidan. Så jag kan säga då att jQuery mobile app då, den består inte bara av en sida, den består av flera sidor, men de ligger i samma HTML-fil. Så man har liksom så här divar för. Här är en sida, sen kommer en sida till och sen sida till. Så då, och då finns det en active page. Det är den sidan som för tillfället visas. Så vad jag vill göra i active page, då vill jag göra append på något här. Så append är en funktion här som tar ett element. Som lägger till ett element sist då, i body-sektionen. Ja, vad ska jag lägga till då? Jo, jag ska lägga till det här. Okay. Så som med alla funktioner, det som kommer att utföras först när man anropar en funktion, det är ju att argumenten evalueras.
Så innan append devalueras kommer det här att utföras. Och vad består det av då? Ja, det består av att hämta ut en referens till det här dev3-elementet, hello world, där uppe. Och vad gör man med det? Man gör detach. Det tar ju bort den då, ur DOM-trädet. Och vad gör detach? Jo, eftersom det är så här fluent-stil så returnerar ju det här elementet självt. Det vill säga det returnerar samma sak som det här returnerar. Så därmed så blir det ju det här elementet självt som blir argument till append. Ja. Om man inte hade kört detach och bara append skulle det alltså dykt upp typ längst upp och längst. Ja, det vet jag fasiken. Vi kan prova det. Jag gör så här. Ja. Tar en ny rad. Så tar vi det. Jag vet inte vad som händer, om det funkar eller blir fel. Det verkar finnas där, men det finns inte där. Då tror jag att lägger man till det någonstans, då tas det bort från sitt gamla ställe. Men har du inte detachat den där uppe? Den här, jag tror append gör så här. Den här var ju odetachad då, om man ska säga. Den låg där uppe. Men då tror jag append gör så att, aha, det här elementet ska stoppas in sist. Ja, men det ligger ju där uppe. Jag tar bort det först och sen stoppar jag in det sist. Så den gör det tydligen automatiskt då. Så man behöver inte detacha? Nej, inte i det här fallet behöver man inte. Så jag kan ju göra så här då, om jag bara markerar det där. Och så tar jag all. Ja, då har det försvunnit där nerifrån. Men det finns fortfarande här. Så vi kan appenda igen. Dyker upp nu. Nej, det är vi av med det. Det har försvunnit. Ja. Då får vi ladda om sidan för att få tillbaka det här. Det är för att i och med att vi inte har någon referens till det här så försvinner det. Liksom, om ni har talat om garbage collection, att det har JavaScript och så. Språk som inte har någon... om det är som objekt eller som element här, som ingen variabel refererar till, då anses det vara skräp och då städas det bort. Och jag tror det här är ett exempel på det. Annars finns ju... Så detach funkar... Kan vi göra reload this page? Då har jag fått tillbaka den här div 3. Så bara för att liksom visa det här då. Jag skulle kunna göra så här. Var, vi kallar det x bara. Det är det där elementet. Sen detach elementet. Och sen lägger jag till det sist. Så kan jag göra då. Liksom. Men det är roligt att det syns bättre. Så det får bli så. Nu är det gult. Och sen så kör vi det här. Nej, bara det. Går det att hinna med och se det här? Och nu kom det sist. Det är en bra grej att bryta upp programmet så att titta när det är så här lite komplexa uttryck. Ja, vad är det här för del egentligen? Och det består de här 17. Det består, ja, här är ju någonting. Det är det som blir argument. Och vad består det av då? Ja, det består av det där. Sen anropar man detach och sådär. Och alla de här består av sakerna. De kan man låta ha en variabel som refererar till. Det kan vara ett sätt att dela upp dem, det blir krångligt. Förstå vad de enskilda delarna är. Ja. Då fyra här då. Vad är klockan? Ja, det är snart rast. Ska vi ta rast? Då typ till 10 över eller? Det är bra. Fan till dig.